I den här handledningen får du veta hur du gör en fritextsökning i databasen PubMed för att hitta vetenskapliga artiklar. Du hittar PubMed i UB:s databaslista eller i ämnesguiden för idrott. För att komma åt de tidskrifter som vi prenumererar på så måste du söka via Linnéuniversitetets webb. PubMed är en databas med referenser till artiklar i internationella vetenskapliga tidskrifter inom framförallt medicin. Man kan söka på flera världsspråk, men jag väljer här engelska sökord. Den forskning som rapporteras kan dock vara från Sverige eller andra länder. En fritextsökning innebär att alla fält i en artikelpost blir sökbara. Det vill säga sökorden som används kan stå överallt i posten, till exempel i titel, abstract, tidskriftstitel, författarnamn etc. Sökorden är också fritt valda. Man har kanske slagit upp dem i ett lexikon, använt sig av Google Translate eller själv översatt dem rakt av. Man använder sig alltså inte nödvändigtvis av mesh-termer. Detta är en artikelpost i PubMed. Vid en fritextsökning blir all information, det vill säga alla ord, sökbara och kan därmed generera en träff. Du kan antingen välja att skriva in ett eller flera sökord i sökboxen eller välja det avancerade sökfältet. Jag föredrar det avancerade sökfältet när jag behöver kombinera sökord. Vi tänker oss att jag är intresserad av att söka artiklar om riskfaktorer när det gäller skador hos fotbollsspelare. Jag väljer att skriva in sökordet injure i översta sökfältet. Asterixen talar om för sökmotorn att även söka på möjliga ändelser som injury eller injuries. Och professional football or soccer i nästa sökfält. Situationstecknen talar om att orden ska stå tillsammans som en fras. Och här är det viktigt att or skrivs i versaler. Sökningen består av sökorden injure i kombination med något av dessa begrepp. Dessutom lägger jag till risk factor och klickar på search. Nu är fritextsökningen gjord. Det blev en träfflista med drygt 60 artiklar. Jag kan använda mig av vänstermenyn för att avgränsa sökningen. Till exempel, jag vill bara se artiklar publicerade de senaste 5 åren. När jag går igenom de första träffarna på titelnivå hittar jag en artikel som jag tycker stämmer väl in på ämnet. Är jag bara ute efter att hitta 1 till 2 artiklar om ett ämne kan en fritextsökning därmed vara tillräcklig. En fritextsökning kan också vara nödvändig att göra för att hitta det allra senaste materialet som ännu inte indexerats med mesh-termer. Ta till exempel den här artikeln där mesh-termer saknas. Artikeln ligger dock i kö för att indexeras och få mesh-termer som beskriver innehållet, vilket den här statusinformationen visar. För att se om UB har tillgång till artikeln i fulltext letar du efter fulltextsymbolen i högra hörnet eller klickar på den gula eller nu-symbolen, vilken leder till de tidskrifter som vi har eller en beställningsfunktion. Men om du har krav på dig att genomföra en systematisk informationssökning, försöka få fram allt som har skrivits om ämnet, eller om du vill undvika långa träfflistor med svajig relevans, bör du även göra en ämnesordsökning med hjälp av mesh-termer.